God morgon. Mycket välkomna till oss här i Göteborgs studion. Vi ska fira jul idag. Vi tänder det fjärde adventsljuset eftersom det imorgon är den fjärde söndagen i advent. Inte långt kvar till julafton alltså. Har ni handlat julklapparna färdigt eller har ni möjligen det eländet kvar? Själv är jag dessvärre tvungen att erkänna att jag har i stort sett allt kvar att handla. Usch och fint. Att springa omkring i affärer och varuhus som en förgiftad råtta och leta efter de där julklapparna man inte har kommit på i förväg att man ska köpa. Det är så förskräckligt roligt. Och trängas med en massa människor som är ute i samma ärende och vet ungefär lika mycket i förväg. Eller blir det möjligen ingen trängsel? Det är ju kris i landet. Det kanske inte har råd att köpa julklappar. Jag har inte tittat efter. Men vi ska få veta längre fram under programmets gång hur det blir med julhandeln. Jag ser, det blir spännande. Jonas, då får du slita dig från sillen eller vad det är där borta. Vi diskuterar marinerad ansjovis. Vi har inte riktigt samma uppfattning om hur man marinerar. Är det därför du är här idag? Jag trodde du skulle ge nyheter. Jo, när du är färdig. Ja, det är bra. Leif, vad gör du? Jag är färdig nu. Du är färdig nu? Jag har marinerat ansjovis här nu. Marinerat ansjovis? Ja. Är det det man gör med ansjovis? Ja, det man gör. Har du gjort det själv alltså? Helt själv, ja. Vad har man i den? Jag har lite olja, lite vinäger, dill, salt och peppar, gräslök och lite vitlök. Den ser inte filé. Ja, den ser inte lika röd ut som sån där ansjovis man köper. Nej, burken är ju röd där. Ja, den är det. Ja, visst det. Men, ja, men nu är mästerkock. Då har man alltså speciella knep på allting. Man gör ingenting som vanligt folk gör. Jo, det gör man nog. Men om alltså, man gör ju försöker göra saker så väl som möjligt. Det är väl viktigt. Man lägger ner sin själ i allting. Ja, det är riktigt. Det är så vi ska göra här med julbordet idag nu också. Vi ska göra ett gammaldags, jag kan inte kalla det för hedligt, men svensk julbord. Därför att det jag tycker det är så kort tid man är på julbordet. Det är bara de här dagarna före jul. Och jag tycker man ska hålla på den traditionen vi har. Att laga det här julbordet så som man en gång har gjort. Vilka är de absolut omistliga ingredienserna på ett julbord? Ja, skinkan, lutfisken, naturligtvis. Det kommer inte ha lutfisk här idag. Skinka kommer jag göra sedan. Och rullsylta, grisfotsalladåb tycker jag är något som är väldigt fint. Att man tar vara på det här julgrisen. Och gör så mycket som möjligt av den. Leverpasta i leverkorv. Jobbar man det. Mm. Där gamla man slaktar grisen och så gör man, försöker man använda så mycket som möjligt. Förr gjorde man ju det i väldigt hög grad. Vi tog vara på liksom allting av grisen. Mm. Men idag gör man väl inte i samma utsträckning om jag har förstått saken rätt. Nej, det är väl möjligt att man, det märker man också på krogarna när folk äter julbord. De laddar gärna in med lax, ål och massa sådana här delikatesser. Mm. Som jag egentligen inte tycker hör hemma egentligen på ett julbord. Jag har det på mitt julbord på krogen. Men jag tycker ändå inte att det hör hemma riktigt. Att det är det här gammaldags. Så som min farmor egentligen lagar julbord. Riktigt så hantverk och baket och allt här. Dofterna i köket och allt här. Det är det som är jul. Ja, det tycker jag är fint. Vi ska släppa ut lite juldoft här en stund. Ja, just det. När det är skinkdags. Pling, har du grisfötter på ditt julbord? Nej, jag såg att du såg lite för tidigt. Man ska inte ha dem till. Eller så man ska koka dem innan och så. Man får inte ha så här direkt som man lägger dem så. Nej, det spelar ingen roll. Jag tror inte jag vill ha det i alla fall. Har du smakat? Nej. Du får smaka det här sen. Jag kommer att tala om vad det är för grisfötter. Du får försöka hitta det själv. Ska vi se om du tycker det smakar gott? Skräm inte bort den. Du är bra här. Lägg dig fram i programmet. Camilla, har du grisfötter? Men det var intressant att du sa det här om laxan och sådär. Det är klart de inte har där att göra. Är det att man har gift julbordet med smörgåsbordet? Är det att man har gift julbordet med smörgåsbordet? Ja, jag tror det. För folk som går ut och äter kanske. Det kostar ganska mycket att gå på krogen och äta julbord. Då vill man ha mycket delikatesser. Jag märker folk att de laddar på de tusan av de här grejerna först. Va? Jag har på det här julbordet idag, då, vilket vi kan inte vara helt utan delikatesser nu. Nej, vi ska äta efter programmet till slut så måste det vara lite gott. Och, för att det är flatrökt ål från Stockholm med. Och det är fint. Då måste man nästan ha brännvin. Ja, men det har vi också. Det har vi också, men ja. Vi kör också efter sändningen. Georg grisfötter, vilket förhållande har du till dem? Ja, det är inget vidare förhållande. Det är inget vidare? Nej, inget bra förhållande. Nej. Vi står inte på god fot. Men vi kanske kan rätta till det sen.
Vi får se. Har du något tips för strategi för julbord? Hur man liksom lägger upp sitt ätande så att man inte lägger in för mycket ägghalvor först, vilket jag brukar göra. Så orkar jag inget mer. Det ska man egentligen inte avslöja som krögare, utan det är bra om man äter ägghalvor, för det är billigt. Men man ska väl... Jag tror man ska ta lite till allting. Mm. Och sen ska man inte ta för mycket bröd och smör och sånt där, utan äta lite grann. Ta smått, smått, smått. Gärna dela om man är två eller fyra. Man kan dela på en lilla sylt eller en bit leverpastej och dela lite grann så här. Det är liksom så kan man gå igenom. Ja, så kan man gå igenom. Oftast är det bra mat. Vi återkommer till julbordet många gånger innan vi är klara. Leif, är det skinka på gång nu? Nu är skinka på gång. Ja. Och det här är cirka 7-8 kilos skinka från början. Kanske lite mer till och med. Så ska jag glasera den nu. Och så den blir lite knäckig ovanpå. Knäckig? Knäckig, ja. Och då tar jag vanlig slottsenap, eller vanlig senap kan vi säga. Lite farinsocker. Ungefär lika mycket farinsocker som jag har senap. Det är antagligen här 1,5 hektar av varje skulle jag tro. Det brukar man ha i nyper och sånt där. Lite malda nejlikor. Ganska mycket. Så vi får in den här juldoften i huset. Och så kryddpeppar, inte så mycket kryddpeppar, men lite grann. Och lite malen ingefära. Så. Och sen blandar jag ihop det här då. Det är en ganska tjock smet. Så har vi riktigt, alla de här goda julkryddorna finns i den här senapblandningen och sockerblandningen. Så. Nu brukar jag ha en kockelev med mig när jag gör det här, som brukar ta hand om den här vispen, slipper jag lägga den så. Varsågod. Så. Så, och sen så lägger jag på ordentligt det här. Inget ägg och ströbröd? Nej, vet du, har man ägg så tycker jag att det blir mjukt. Det är säkert andra som inte tycker det, men jag tycker att det blir mjukt. Det här ska bli alldeles lite krispigt, vi ska smaka på det sen. Ah. Och så får man gnida in ordentligt runt skinkan så här. Så när man tar ut den här i ugnen sen så kommer det att lukta jul i hela huset då, om ni inte har för mycket fläktar på. Brukar vi stänga av på krogen så att folk ska känna att nu är det jul igen. Det är något speciellt med, man ska tänka på när man köper skinkan, är det några speciella skinkor som är bättre än andra eller hur? Ja, man ska inte köpa Godmans just nu. Eller hur? Nej, det har vi ju hört. Ja, visst är det. Men det är egentligen allt man behöver tänka på alltså. Nej, man ska... Jag köper gärna skinka med ben. Kokar den hemma själv så den blir saftig. Så. Så ska den här smälta in och knäcka till sig ordentligt. Och sen så har jag då rivebröd. Som man inte ska ha för mycket. Det ska vara väldigt tunt det här. Man kan gärna blåsa av det lite grann. Så man inte får för mycket bröd på. Så här. Som jag får nu. Då måste jag tvungen att blåsa av det här lite grann. Så. Så. Blåser han. Sådär. Sen kan man då, om man tycker det är skojigt, sätta på hela nejlikor och stoppa på så här, gör ett vackert mönster här. Men det är bara av estetiska skäl alltså? Ja. Det är svårt att skära i och för sig, men det ser väldigt trevligt ut. Ja. Stoppa in den i ugnen så får den stå här nu, så får jag passa den här tills den blir riktigt krispig. Får vi gradantal och antal minuter också? Kan vi ta det efteråt? Det är första gången jag kör den här ugnen. Ja, jag förstår. Så ska jag ta tiden, va? Ja, det är bra. Ja. Du passar den. Ja, jag passar den. Utmärkt. Vi kommer tillbaka till skinkan. Tack så mycket. Men nu ska vi spela alfabet. Hallå? Vem är med på telefon? Ingen, tydligen. Jag kunde ta det i skena, för jag önskar mig japanska kockknivar. Mm. Japanska kockknivar? Japanska kockknivar är det finaste just nu. Mm-hmm. Just nu, du menar att de inte är någon bra nästa år eller? Ja, man vårdar dem lika bra nästa år, men det är något speciellt. Men de är inte finare än andra kockknivar. Jo. De är det verkligen. Ja, de är fina. Det är instrument. Vi sa när de skär morötter med sig som fiskenät när de håller upp sig. Ja, det kan de göra, men det är inte därför det ser ut som det. Nej, det där är... Det är ingen sån där färdig levomaffin. Jag ska skära skinka med sådana japansk kniv sen. Sådana man kan göra harakiri med också. Ja, det är väl det. Ja, det ska inte jag pröva här. Vi får hämta till väldigt taskiga tider. Om skinka blir misslyckad. Jaha, vi har kommit fram till den tidpunkt då ett nytt avslöjande ska göras. Oj, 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 Leif.
Vilket julbord? Berätta. Ja, det är just det här som vi talade om då. Där har vi då allt det fisk som man ska ha ifrån till julbordet då, va? Eller rättare sagt strömming och sillar. Och äggen. Ja, det tog jag med till Pling här nu. Det var ju att handla. Så att du skulle få det ägghalvor då. Och sen har vi då, det är min farmors gamla kabaré det här. Som jag har använt. Kabaré är alltså de här... Ja, de här rondellen. Det är har här. Du sett sådana, Marit? Ja. De används faktiskt. Tyskland har man... Får man dem ganska ofta när man får mat. Delade tallrikar och såna här. Jag tycker det är kul att äta så här på det här viset. Man kan snurra lite grann nu. Då kan man inte snurra för det är så högtalare grejer. Men normalt sett ska man kunna göra det. Jag känner igen ridderspjäll. Jag känner igen... Sen, där är den här omtalade grisfotsalladoben. Då. Där har vi kumminfläsk, där har vi pressylta, leverpastej, lite rimmad gåsbröst. Där är en fågel och frukterin då, lite julfrukterin. Och där är kalvsylta. Jaha, allt det här då är naturligtvis då lagat på mitt kök. Jag tycker det jobbet ska man ta sig till jul om man nu har tid eller intresse. Jag har både och tycker jag då att göra det här. Jag tycker det är en gammal fin tradition man ska bevara en så. Tycker du det? Jo, det är det. Det är... Jag vet inte om man kanske inte har mer jul om man ställer sig och göra en kalvsylta än om man rusar ut på stan för att köpa en maskin med det där eviga julmusiksljudet. Jag har varit i Stockholm i fyra dagar nu. Men jag blir fullkomligt krossad utav dessa smäktande, förstår du, det är någon slags mental vadd som fungerar precis som mineralull. Först är det ull, förstår du, så blir det allt mer sticksigt. Till slut så känner man att nu blir jag galen. Det vore roligare kanske att ägna helgen åt att baka med ungarna, att gå till en gammal släktning eller en granne eller någonting, eller rent av ett studieförbund. Istället för syntethjulen med hissmusik och annat, ja. Ja, jag vet inte, men jag skulle vilja jag göra det. Jag tycker att den här djupdykningen i kommersiell jul den här veckan har varit, ja, det är en upplevelse i sig. Nu ska vi dyka ner i någonting annat, nämligen... Vår tävling Nya stjärnor. Juryn är nämligen klar, står beredd. Får jag be er komma in och taga plats runt detta julbord. Ser väldigt bestämda ut. Ser ut som ni inte haft några problem alls. Vilket jag möjligen föreställer mig att ni har haft trots allt. Du får inte bita i skinkan. Bit inte i skinkan. Vi försöker låta mig in. Lite diskret kan du bita bakom. Det brukar barn vara experter på. Ja. Och det är det man ska göra, man ska kylsmaka på den, det är det som är det goda. Tycker ni att jag ska skära upp och ni vill prata? Jag vill göra det. För smygsmaka. Ja, gör det, Leif. Byt plats med Pling. Pling, sätt dig här istället så får Leif plats och skära och så kommer du närmare mig här, det är trevligt. Nå, får jag höra. Hur har diskussionerna gått? Var det svårt eller var ni, blev ni överens rätt kvickt? Så småningom blev vi helt enhälligt överens. Det blev ni. Ja, det känns skönt. Ja, det var ju alltså... enhälligt. Ja. Det var enhälligt. Ja, det var enhälligt. Inte två mot ett. Nej. Så bra. Så underbart bra. Trots att det var svårt så... Det var väldigt svårt. Så blev vi enhälligt. Det är skönt att veta. Och nu ska jag ge mig bort till julbordet här som står dukat. Och konstatera att det här ser oerhört läckert ut. Det har vi redan konstaterat förut. Och jag har faktiskt tjuvsmakat lite grann och... Pling, du smakade på grisfötterna. Ja, alltså när man släppte se att det var fötter så var det gott. Så gick det att äta, ja. Ja, det var jättegott. Det var jättegott, ja. Jag har hunnit smaka på skinkan lite grann och jag tycker den är riktigt, riktigt god. Det är så här att det är många tittare som har ringt och velat ha receptet på den här, vad heter det? Heter det panering, Leif, eller vad heter det där uppe på? Ja, vi kallar det grillering. Grillering. Om man nu känner sig allt knäckigt så här nu. Just det, den känns hård och... Då är det så här att Leif kommer att ta emot telefonsamtal från er som vill ha recept på telefon 83 74 20 efter programmet. En timme kan du titta ungefär, va? Eller någonting sånt. Får man
83 74 20. Efter programmet kan ni tala direkt med Leif Mannerström om skinkan eller om någonting annat som gäller mat, förstås, förstås, förstås. Därmed är det dags att säga tack så mycket. Pling, Leif, Georg, Camilla, Marit, Karin, Theodor, Carl Magnus och Sten. Jag önskar er alla en god jul. Och framförallt vill jag önska er där hemma en mycket, mycket trevlig och lugn jul. Ta det nu lugnt. Det lönar sig. Det gör faktiskt det. Stressa inte i kring. Och så ses vi på annan dagen igen, för då är vi tillbaka i Godmorgon Sverige. Hej då.